Hey, boys, I'm gonna fucking recorda video här. I'm gonna dance in my bare naked överkropp. Yes. Jag tror vi bara kör igång.
Well, that was intense. Och jag pausade där. Så fuck off. Skit YouTube autoplay. Okej. Okay. Droidcam. Nej. Laptop kamera. Ja. Min fucking CPU upplovda. Vad fan är coding håller? Håll käften!